Om någon router eller ett larmsystem eller någonting sånt som inte får tappa uppkopplingen med nätet även om strömmen går, då kan den här mini-UPSen vara något för dig. Den här levereras normalt med så kallad barrel connector, det vill säga en rund kontakt som passar rätt in i till exempel EN2000 routrarna ifrån Encore Networks. Och sen kan man då klippa av sladdändarna och istället ansluta den här till en skruvplint på till exempel ett larm som eSIM 252. Och kör man eSIM 252 då kan man ha igång den här enheten i typ en 6-7 timmar beroende på ofta man skickar sms. Skickar man ett sms i timmen så räcker den ungefär 6-7 timmar. Och en normal router, ja men den funkar 3-4 timmar om strömmen går. Och det är ofta så långa som strömavbrotten är och inom det här tidsspannet så kan man säkert hitta någon lösning på distans för den anslutna utrustningen. För mer information om den mini-UPSen så ringer oss 08 659 4300 eller surfa in på www.indoo.com. Tack och hej!